I den här videon tänkte jag göra en liten sminkvideo. Jag har dock redan sminkat mig så jag tänkte bara bygga på. Så jag kan ju berätta att jag har använt den här face primern som underlag. Och sen har jag använt den här Fit Me Foundation sticket. Så ut sådär. Och det är det jag har använt. Så...